Det här är också en beast map. Iron Twerks of Maserat. Det är så jävla beast. Paletter. Det finns en sån jävla hus, storhuset i mitten. Det fönstret är vidrigt alltså. Du kan hoppa igenom det och få sån jävla distance på killen så du, ja, det är nästan omöjligt för att ta. Han åkte trappa. Ja, det är en doktor där. Det är en doktorisk. Vad är en doktor? Han hittar dig. När han är nära dig så får han dig att skrika så han vet hur. Men hans power är typ djup. Upp den här. Åh, fick lampa. Jag inte läpa. Var den inte öppen? Jo, men han plockade inte apa. En doktorisk jäv. Sitta och pumpa lite totems. Håll in i huset och... Det finns en pump. Det var en jävla så vi jobbar tillsammans alla tre pump. Jag tänkte pumpa i huset. Det har man skit. Ja, han kommer in i huset. Men du står ja. Huset? Ja. Han är jagad ute. Ja. Här är han. Pumpa. Så, det är, man möter aldrig doktorn nästan. Han är nästan lika dålig som Rave. Han åker källor. Han löper ut. Jag går ut och säger. Fuck. Vad är det då? Den kan... Han tar löpet, den kan du heala honom istället. Ska du? Kan jag få heala dig? Han skiter i. What the fuck? Han vill inte bli healad. Vad ska jag säga? Jag tror jag baitade bort han nu. Idiot. Ja, det gjorde. Och det finns inga paletter, här har vi en. Om du skulle stå still på början så kan jag tira. Men de är så jävla rädda idag. Men det är inte med prestige. What the fuck? Jag förstår inte. Vadå? Han kastar stuff på mig. Ja, han kastar stuff för det blir arg som slut. När du går till level 3, du ser dig upp åt vänster. Ser du vad du får leva? Eller T. Om du är tier 3 så kan du ta dig själv eller göra en rätt. Måste du snäpa ut. Är det någon vid dig? Ja, men han blir uppstukad. Jag kommer. Jag är på väg. Det är ingen där. Var den andra snubben? Den andra är uppe. Om det är jag. Det är jag. Eller, han är nere i källaren va? Fela, fan gör han i källaren? Ja. Fan alltså, han bara hivs i dig så han kan inte rädda dig det. Nu hänger ni... Ja, nu vill jag fan. Ancient. Vad gör nu ställer han så här, alltså jag hatar sån här jävla... Han springer, nu är doktorn emellan oss. Fan vad rädd jag blev, han bara dyker fram, förstår inte. Okej, han är ute. Shit.
kom där, what the fuck? Jag tänkte han med rätt play. Man går till en sån här illusion och dömer dem. Nej, den står bara och tittar på. Den står bara och chillar. Ja, men oh, jag använder aldrig Dead Hard, jag tryckte ju. Något bull. Han är ute nu, jag tror inte han kommer ut. Han gav upp, eller? Han är under mig någonstans. Han får gå för mig. Jävla fuling bara stod då på mig. Ja, bygger generator. Bygger generator? Nej, jag klarar mig undan. De snusar. Jackan buggar upp. Var pumpen någonstans? Är det borta vid schacket? Ja, där du var. I huset? Nej. Här sitter ni. Eller du sitter. Ensam på snus. Väggen kommer. Alla är på vitt. Vad har killen till? Vi gör han ute. Ljud som kossar upp. Var han ute efter mig va? Han är bakom. Och där är han. Och han är ute efter dig. Han valde dig. Så. Fan. Trevligt. Och jag är... Nej just det, du är död på kropp. Det är därför vi har det. Ja. Asså. Nej, han är ute efter dig. Jag tar vägen, var är du? Han är, åh. Det finns en palett. Släpp palett. Sving inte ut härifrån, sving inte ut härifrån, då är du död. Hoppa över fönstret, det är fan som är. Fan, jag röd sate. Fy fan. Jag täcker dig. Han är i huset, håll upp! Han är i huset! Vi tar oss undan. Spring till det stora huset i mitten, där är det skitsvårt för honom att få tag i. Jag är fortfarande ute efter mig. Nej, vi kan nog hyla, tror jag. Spring till något safe ställe. Det är inte värt att stå här och hyla, men inte där uppe. Bakom en sten här. Ja, nu vet han vad du är. Rip. Jag löp som snö. Nej, det är en snö till. Vi kör dubbelt. Ja, han möter oss, han möter oss. Oh, fuck. Eat shot. Löp till det stora bara hoppa fönstret. Höger, höger. Massa paletter utanför. Löpte du upp eller? Ja. Ja. Han är ute efter mig. Ja, vad fan är pumpen? Använd det fönstret så mycket du kan. Ja. Det finns två paletter utanför. Så har du det fönstret där. Tre paletter till och med utanför. What the fuck? Jag tror att han... Jag blev baitad av hans illusion. Glöm inte wiggla nu alltså. Wiggla som snus. Men han kommer gå till källan. Jag måste blocka. Kommer nu kanske ta det lugnt. Han ska... Han kastar den. Alltså det ser ut som han sprang. Så jävla äckligt. Shit, fönstret är på fel sida. Shit. Det var inte bra. Ja, jag vill upp mitt medkit här igen. Just det, jag har self. Jag glömde. Är han ute? Ja, han är ute. Jag har nästan healat mig. Vet du vad dörren är?
Nej. Så nu är vi schacket och en bredvid det stora. Du springer mot den där ju. Det där är du. Jag kan klippa så. Jag kommer in. Jag var en millimeter från att bli nedslagen när jag försökte blocka trapp. Fan. Han körde med ultra rare Adam, what the fuck? Vad är det där? Fan vad bise. Då får de inte bara lämna grejen. Han lämnar grejen. Fan vad jagar den här som skit. Inchats.